Ha? Ja, då absolut. Nej, men vi går ju ifrån det liksom. Nej, nu går vi emot. Nej, jag vet inte fan alltså. Grejen är den att jag har precis hittat en sån här på kartan. Så är det en liten häst här. Som ni ser där längst upp till höger. Så är det en liten häst. Och den känns rätt spontant. Så känns den ganska typ rare. Är oklart. Jag vet inte. Men vi håller på och letar efter den nu. Så att vi ska se om vi hittar den. En sak som är säker är att den gömmer sig. Jag tänkte jag skulle evolva. Evolva vadå? En liten gubbe. En liten gubbe ska jag evolva. Jag ska evolva. Vad sa jag? Den här side-ducken sa jag va? Jo, det sa jag. Side-duck ska jag evolva. Den här level 480 side-ducken ska jag evolva. Och inte för att jag vill ha en högt levlad gold-duck. För då kan jag lika gärna vänta tills det kommer en högre levlad side-duck. Jag vill levla den för att jag har ett luckägg. Och om jag levlar den nu så får jag en jäkla massa XP. Och eftersom jag bara är level 18 så vill jag ha XP. Det är därför jag evolvar djuren. Det var ett himla ståhej i kommentarsfältet i häromdagen. Där de undrade varför jag evolvade en massa låglevlade djur. Och det är som sagt det enda anledningen är för att levla upp så att jag kan bli högre level. Där, ska vi ut och simma eller? Vi går upp där. Ha? Ska vi gå upp här? Ja men du sköjar. Okej, okay, kan jag få levla upp den här först? Jag måste bara levla upp den här. Om jag har, och det har jag. Jag ska bara evolva den. Goldback evolve. Jag har precis tagit ett lackägg också så att. Nu ska vi se, på med ljudet. Det blev en 1050. Allvarligt? Ja, det var ju inte dåligt egentligen. Egentligen var inte det. Ja, det är den högst levelade Pokémon jag har nu. Ja, men jag menar det. Ja. Take that, haters. Det här kändes ju liksom lite värt det. Det här kändes ju värt och evolva den. Men gott folk, ni ska också veta att det finns ett ställe, en wiki där ni kan kolla vilken som är maxlevel på alla olika djuren. Men det finns en wiki i alla fall. Jajamän, jag kan länka den i beskrivningen här nere. Där har ni den, Golduck 1050. Det är min högst levelade just idag. Just nu. Men jag fick också en massa, jag fick 2000 XP för den. För att jag inte hade Goldex sedan innan, då fick jag 1000. Plus att jag evolvade, då fick jag 1000 med ett lackägg. Därför evolvar jag så mycket som möjligt nu. Så att jag kan komma upp på hög level och få högre levlar på de andra djuren. Så är det faktiskt. Hästen är fortfarande kvar, så vi ska upp på berget här. Och se ifall vi kan hitta hästen här uppe. Jag förstår inte varför jag ska upp hit och göra egentligen. Men vi försöker. Kommer inte hitta någon pony här uppe, vet du. Är det för pony? Jag tror att det är en bra pony för övrigt. Mangan! Oavsett så är utsikten härifrån. Den är helt okej. Det är ingenting att klaga på den liksom. Det är ju lite oklart om det faktiskt finns några Pokémons här uppe. Det återstår ju att se. Magnus dingade precis 20. Och då fick han sina, vad heter de? Ultra Balls. Jag har inte fått dem än. För jag är fortfarande level 18. Däremot så har jag de blåa bollarna. Och de blåa bollarna kan man få i Pokestops. Och även när man dingar upp så får man ju olika saker. Vid level 12 så tror jag man får de bollarna. Det var en del frågor också hur man kunde få vissa saker. Jag trodde att jag gick igenom det sist gång. Men det gjorde jag kanske inte. Lackägg och alla de här itemsen som jag visade. De kan man köpa med guldcoins. Och guld, såna här coins får man när man lägger in en liten. Vänta nu har jag fått ägg. Det är ett ägg här. Såna här guldcoins kan man få bland annat när man stoppar in sin Pokémon i gym. Och jag tror att det är 23 timmars cooldown på en sån sak. Så du får bara 10 varje dag. Så det är inte värt det tycker inte jag. Så att jag kommer ju köpa mig lite såna. Eller rättare sagt, jag kommer köpa mig mer sådana. Jag har köpt sådana idag för jag la in massa ägg i incubators. Jag köpte incubators och la in massa sådana ägg i. Och nu ska vi hatcha ett av de 5 km äggen. Mitt uppe på ett berg. Ska vi se. Mangan! Ägget kommer nu! Woo! Det blev en katt, fan!
Det blev en katt! 289. Mjuft! Det blev en mjuft. Mangan? Det blev en mjuft. Mjuft, mjuft. Det är ganska en... Den ser ganska trevlig ut. Den sparar vi på. Bang! Oh, här, det är fan Pokémons uppe på berget. Jag kan inte wasta tid på det här nu, för jag måste vidare. Här har ni utsikt över Strömstad. Det här är en sjukt fin utsikt över Strömstad. Där har vi Laholmen, där kan man gå runt och få lite pokestopp. Så bakom där har ni ett gym. Där nere vid sjukhuset där har ni ett gym. Eller inte gym, men pokestopps. Här på det här, på den här parkeringen, eller Kanningberget som detta heter. Här på detta berget så säger de att det ska finnas en del rare Pokémons. Jag vet inte. Den här hästen som jag såg här, den har... Nej, där är den ju! Oh, vi måste hitta den innan vi åker hem. Eller rättare sagt, jag måste snart åka hem. Eller jag måste åka hem nu. Klockan är 5:30 och jag ska vara och käka klockan 7. Jag måste hem och duscha och grejerna. Där är han, vet du. Kolla. Dragonite! Nej, men du, vad gör du? Jag ska swipa den, ja, okej. Okay. Han ska swipa ett pokestopp. När jag var liten, då badade vi ofta härifrån. Och då fanns det ingen sån här brygga, utan då badade man från berget.